Men Elofsson, ser du den goda mena? Vad helvete, men där kom jag åt i tråden, klipp i ung! Helvete! Och det bästa vi kunde få nu, det var ju att få jävla bra start i matchen, vet du. Gör det hårt var vi börjar och slå i nät då. Det skulle ge bra självförtroende för grabbar här.